dags för Lunds stora rockstoltheter som började sin svettiga rockkarriär 16.30 juldagen 1982. Och idag, 9 år senare, så har han kommit ut med sin tredje platta Turn It Up. Och som de själva säger, Sveriges bästa och trevligaste rockgrupp, The Sinners! Stay at home, but I don't wanna be alone. Yeah.
Kosmopol är slut för den här veckan. Såna personer